Alltså... Upp med bollen. Kenneth Gustafsson. Längst fram för Linus Thornblad, Erik Johansson. Men det är inte han som har bollen just nu, utan det är Jeffrey Åby för Helsingborg. Här kan det komma fler möjligheter när man försöker sig på ett inspel som inte blir så lyckat. David Ackham. Och det är ju det andra nyförvärvet som jag vill nämna också. En pilsnabb spelare som idag håller till lite till höger på mittfält för Helsingborg. Och nu har man börjat trycka tillbaka. Gais en aning. Thornblad tar en löpning med sig Erik Johansson. Erik Johansson som går in, smyger in bakom Validat och så släpper han bollen i sidled lite för löst. Och det där läser ju mittfältare. Passningen av Malango. Malango som tar över igen. Hemmapubliken vill ha frispark i den här närkampen. Får inte det. Här kan istället Gais ställa om. Thornblad inte offside. Utmanar Jesper Björkman. Erik Johansson fyller på in i straffområdet och han är den enda gaisaren som är där faktiskt. Ah, det blir ändå en bra möjlighet. Den kunde studsat på vem som helst när den spelas. Johansson. Ajarna. Tid att anlägga den där passningen mot Thornblad som är igenom. Kan han kliva förbi också? Nej. Fint defensivt arbete utav Jesper. Romario som fortsatte sin löpning. Thornblad vänder och vrider. Ordnar fram en hörna också. Bra gjort utav Thornblad. Här är han igen. Ajarna spelar Florén. Florén, nu är det farligt. Thornblad får halvträff för Gais. Där hade han kunnat kapa Ajarna helt. Ajarna som sen får en liten knuff av Keen. Och snabbt lagt Gais frispark. Thornblad med bra läge nu. Thornblad tappar fart. Vad ska han göra? Jo, han spelar Kenneth Gustafsson. Det handlade om derbyt mot IFK Göteborg. Den matchen slutade ju 0-0. Men annars så har han tvingats hämta bollen nu, maskerna vid flertalet tillfällen. Nytt fint samarbete mellan Erik Johansson och Thornblad. Thornblad utmanar och söker såklart Johansson i straffområdet. Jag önskar och så vidare, men självklart är det kraven höga på en spelare som Lasse Nilsson. Nu kommer Romario servera Linus Thornblad. Ensam ute på kanten, in i mitten. Ja, det är tufft spel där inne utav Rickard Spång. Ja, det är tufft. På en djupledslöpning. Bollen blev alldeles för brant. Istället för Romario och Gais. Thornblad hinner upp den bollen. Skickar in bollen i mitten mot just nyinsatta Florén. Romario. Bra fart. Passningen är utmärkt. Linus Thornblad. Och vilken till Thornblad igen. Han bränner den. Thornblad har upp ett mål. Bollen från Jakob Olsson till Linus Thornblad. Försöker gå förbi och tunnlar nästan Nils-Erik Johansson. Det är för att Gais är så pass pressat som de hade. När de väl vinner bollen så viftar de bara väg. Titta här då, Thornblad får en gratis chans. 18-åringen Thornblad kan avsluta, skjuter i mål! 1-1 Gais! Brytningen är helt korrekt. Nu möjlighet för Gais. Och där sitter 1-0. Det är Linus Thornblad som efter en halvtimme spel hittar rätt. Han får ju den möjligheten och kliver. Kan ju även spela på högerkanten förstås.
Tornblad är snabbare och skjuter i mål! 1-0 Gais! En perfekt yttersida och det blir stor ljud. I rätt position och löser ju det där på ett alldeles förträffligt sätt. Engels, Linus Tornblad. Tornblad kommer förbi Daniel Andersson. Tornblad! I mål! I mål! Linus Tornblad gör 1-0 för Gais.